heter Alice Alblinder. I filmen spelar jag Lovisa Wigert. Hon är barnens snälla lärarinna. Ja, hon har ju en lite närmare relation med barnen och hon tycker om dem och hon vill gärna stötta dem i det de gör. Idag var ju väldigt roligt. Det var en sorglig scen dock. Lovisa var tvungen att lämna sin socken, men det var en rolig scen med hästar och lite häst och vagn. Ja, men jag skulle säga att jag är ganska lik henne. Så det är ganska lätt. Man kan vara naturlig i sig själv. Så det är bra. Det ska bli jättespännande att se den. Verkligen jätteroligt. Så det är med spänning jag ser fram emot.